Ja, gott folk. Precis. Välkomna ska ni vara till... Ja, vi har förflyttats ungefär 4 mil utanför Amsterdam till den lilla byn Alkmaar. Eller lilla och lilla. Jag är lite förvånad. Det bor 70 000 personer här. Och här är kvarteret där de bor, de svenska Alkmaar-spelarna. Och då pratar vi ju om, givetvis om Rasmus Elm, men framförallt om Mattias Johansson. Där vill du då ska lämna över... Rasmus bor där borta. Han bor längre. Det, ja, just det. Kanske bor han lite finare, jag vet inte, men vi får se. Det här är alltså, vi har fått uppgift om att det här är Pontus Wernbloms gamla lägenhet, och det är lite coolt. Ja. Vi som gillar Pontus, han gillar mig. Och jag som är blåvitt. Ja, jag menar det. Vi får se om Mattias är helt enkelt där hemma, vilket vi tror att han är. Smörgåstårta levererad från Kungliga Kallskänken i Kalmar. Inga konstigheter, incheckad och klar. Stort. Sliter med hälsan. Hoppas den blir till belåtenhet. Mm, det kommer garanterat bli. Ja, strålande.